nog bättre. Det kan man göra på natten också när det är mörkt. Man får inte göra på någon. Det får man inte. För då kan man bränna varann, vet du. Aha, igen! Men vi har ingen mer kvar. Det var de sista. Men vi kan köpa flera så ska vi göra det där ute när det är mörkt. Får du se, då är det jättehäftigt. Det är grönt då. Grönt? Ja. Nej. Det blir samma fast man ser det mycket bättre.